Ja, folk över kullarna där. Så. Ja, jag tror jag ser någon över kullarna, eller var det en buss? Ja, nej, det är en människa. Ja, där. Southwest. Ja, tack. Ja, det kommer vara svårt för mig att träffa snickare om jag vet. Alltså. Finns ett litet käk där. Ja, det där var inte. Jag ser. Under 20-slagande. Ja, busken där. Sköt på mig. Han är inne i buskarna just nu. Jag boostar upp till fullt. Så är det lite mer av hans rörelse där inne. Fan, vilka... Ja, jag ser honom. Han kastar en smoke framför oss. Han kastar... ...dungarna. Ja, det är en vi käkar 150. Ja, jag är knockad. Kan jag resa? Cirkeln är här. Tyvärr. Rör det bara. Jag blev HS'ad av han som satt i buskarna. Jag såg bara vapnet sticka fram. Jag springer upp mot huset. Några smokes här som hjälper oss. Vi är framme vid huset. Ja, jag blir knockad från kullen, tror jag. Ja, jag ser folk uppe på kullen framför. Nej, jag är död. Jag tar inte igen någon här inne. Den slutar. Det är någon som bara gömmer sig och har inte lutat någonting för att göra det. Stänger alla dörrar. Ja, klart. Och wow, där inne var jättemycket 556 am också. Det här hade du kunnat ta in. Fan. Vilken jävla field day det var. Field. Alla ligger där ute liksom. Här är inte han jag döda. Nej. Aha, okay, jag inte det där ett lik. Jag tror. Fem left. Varenda skvallen där. Undrar om det är du hon skvallade minst. Det är någon som slängde smoke där, så jag tror faktiskt inte det. Inte varifrån, fast jag kan inte sikta. Nice. Inte huset det första stället man borde titta mot. Nice. Det var tre andra. jag tror det är två squats då. Ja, där såg jag en. Vilken jävla fin. Alltså det här huset. Att ingen tog det. Jag hör någon utanför huset, precis utanför.